Känns samma där Isak, och idag kör jag ett online på Xplay. Hej Isak! Fuck. Och vi har riktigt många med i Skype. Eller, jo. Några har vi. Men jag har bara kört random avsnitt här. Och jag har inte lagt upp alls mycket videos på sistone. Men jag ska försöka lägga upp mer. Men jag vet inte riktigt vad jag ska spela in. Xplay kan jag spela in och typ X-Force. Men HG har blivit så himla svårt. Fundera på om jag ska köra The Walls. Ni får kommentera om ni vill att jag ska köra det. Pavel, kommer du in snart? Det är snart klart. Och som ni flesta vet, och här har ett bugghål, så har Xplay PvP stängt. Och för att de flesta bara körde kit PvP och ja, det blev lite tråkigt i längden, så ja. Vi stängde ner den och så bygger vi en kit PvP-arena här istället. Och det här är då den hittills. Så jag spoilar lite här, men den kommer nog vara nästan klar när detta kommer upp. Så här har vi byggt en liten... Martin har byggt sitt hus här och... Eller det är väl du, Martin? Nej, säg att du har byggt det. Nej. Och här är en span. Fast om ni undrar varför den här är typ en fjärdedel borta. Det är ett bygghål. Jag vet inte varför. Det har varit så skit länge. Ja. Och sen här en... Ja, lite träd. Ett brinnande hus. En bro. Ja. Det är typ det. Men... Ja, vi ska se. Skriver att jag spelar in. Får vi se. Kom till span om ni vill vara med. Ja. Och ni får gärna ge förslag på vad jag ska göra i mina videos. För jag har börjat få lite... Jag har inte fått så mycket idéer på sistone. Vänta, vem är det som flyger här? Jaha, just det. De kan ju flyga här. Nu kom det många. Säg hej till... Skrev jag nej när jag skrev hej? Se om vi kan köra en SG. Du borde prova att lägga in trapdoors i något sammanhang. Joina SG:n om ni vill vara med i inspelningen. Nej, skitsamma. Men vad är det här? Här nu. Arena 1. Jag har glömt en grej på huset. Ja, det är 15 med. Vi hade detta blivit ganska random avsnitt, men... Ja. What up? Vad sa du? Vi vill oss iväg, liksom. Så Martin är lite drunk just nu. Han undrar vem Martin är, så SSG wins. Ja, han har en YouTube-kanal också. Nej. Jag har inte. Han funderar på att skaffa den i alla fall. Ja, jag funderar. Jag får skaffa en YouTube-kanal. Och den heter SSG wins. Han kanske ska hitta det. Ja. Så döppigt samtal så jag blir arg. Se, vi köper en grej här från hoppen. Se. Soldat. Vi kör Swift. Jag måste ha Swift. Och jag vet att det är fuskade pengar, men liksom en grej får man köpa. Inte mer. Åh, shiter. Martin, kom hit. Nej, jag dog först av alla. Gick inte att äta sump ju. Nu har man bara speed och strength. Är det kommer bra innan jag läser? Varmkorv, ja. Jag tar vi två istället. Man kan ha på ketchup, men... Oj, spel. Man använder ett sekund. Material som du inte tycker om, då. Va? Soldat. Så jag kolla, jag gjorde de här igen. Så. Nej, det är lite cheat, för jag har strength. För jag skulle göra så här. Så. Försvinner. Nej. Jag sitter på en ny sån här.
block. För jag var redo när du började. Oj. Vilken Isak, vilken kör du? Är du inne nu? Nu är jag snart inne. Alltså, nu är jag snart inne. Nu är jag inne. Okay. Vilken IP är du in på? IP? Eller så alltså, vilken... Ja, jag fattar, men... jag är inne på tvåan, men den är in progress, liksom, om man säger så. Yo. Low. Jule, säg, vem var det? Det var Jonte, jag spelar in. Nej, inte. Ja, alltså, Jonte, ska inte ju rida. Vad skojar du, man dör igen. Pave, kom istället så kör. Ja, det var inte Jonte som kom. Vilken ska jag köra, Isak? Inte Jonte. Ska vi ta trean? Nej, den är in progress. Yeah. Se om någon... Ja. Alla är i spel. Vi kör en spliff istället då, Pave. Jag kommer skriva IP:n i beskrivningen. Det är fan sjukt. Vadå? Att man är död, att man får inte fick spela kort. Vad är det så här? What? Det är fan helt sjukt. Vadå, vad hände? Den du skickar. Eller var det inte du? Har vi ju nästa Nej, det var Wille. Kolla här. Vad skriver man? SS vote? Nej, hur gör man? Jag har typ aldrig kört spliff, eller det var länge sedan. Okej. Okay. Ja, men det börjar. Ja, och... IP:n kommer vara i beskrivningen, som sagt. Och, ja, detta blir en riktig... spelar ni in? Ja. Och en liten random video. Det var inte så många med i denna spliffen, men då har vi en chans att vinna. Har vi teama? Nej, vi teamar inte. Det är roliga utan team. Jag klarar de här sekunderna att gå långsamt. Ja, det är inte så kul. Han rev över berget förresten, Simon. Va? Ja, utan att jag hinner han göra någonting. Och jag försökte stoppa. Ja. Ja, jag har nämnt att ni håller på att bygga ny kitarina för... Ja, om ni tycker det är tråkigt att X-Play PvP är stängt. Men, alltså ingen körde typ vanligt på det. Utan alla körde kit PvP. Och det egentligen var det som det var meningen, att kit PvP skulle bara vara lite smått. Kit PvP men... skulle bara typ träna lite. Men... Så blev det inte. Det blev Oj, jag tog ner mig själv. Helheten. Oj. Spine. Och jag ger förslag på 4000 subs special och någon video jag kan spela in. Funderar på att spela in The Walls, men jag vet inte. Se, men vad börjar man alltid med det när man är pro? Såna grejer. Det är random. Är det random grejer? Mm. Ibland kan man skit. Var det typ alltid två grejer? Mm. Ibland kan det kanske en stack jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Eller kanske. Fast det är nog riktigt sällsynt. Kick-redde. Henrik-la. Vad skrev han? En IP. Oj, Simon! Nej! Most knockouts by mig. By mig. Eller by... Most blocks broke by mig. Är du med, Simon? Jag käkar mig. Ja, men... Tjura. Eller vi gör något annat. Men vi kommer till spliffen. Ja, här är spliffen. Ja. Jo, nätan. Spliff 1. Ettan. Finns bara spliff 1. Kör sleeve. Väsket. Oj, GM0 men... Så, nej. Vi kör sleeve. Jävlar vad han där killen laggar. Han är diamond om och laggar lite måste jag säga. Men kör vi nu då? En till måste vi ha tror jag. Nej, nu. Här är det bra. Vi ska bara doppa. Eskeliv. Ballerina kladdekaka med mjölkens hjärta. Tyst! Tyst själv. Det är inte gott. Jo, det är skitgott. Jag måste helt seriöst hämta någonting att äta. Vi har inte ätit på typ 5 timmar. Alltså, kör ni, Isak? Ja, vi kör. Vilby. Har det börjat? Maj. 5 sekunder, typ.
Oj, nu är det rätt många med. Jag fick en. Jag med. Måste du afk. Hjälper det om man har en shovel? Vad skulle det hjälpa? Nej. Alltså på vad du har hacks va? Nej. Han har kån i bajs. Han har ju hacks. Han laggar som fan i alla fall. Ingen annan laggar men han laggar så. Åh fan! Jäklar, det är ju någon bakom mig. Är det inte cool? Kan man inte sönder blocken om man högerklicka? Jaha. Fan vad OP. Visst jag inte. Alltså det känns ändå inte lika härligt. Jag tycker det känns härligt. Men det går inte lika snabbt, tror jag. Nej, det gör det säkert inte. Ja, det är eller nej, jag vet inte. Fast det är jobbigt att hålla på och pressa den hela tiden, så. Har vi, du häkar ju sönder ju. Ja. Så är det. Men just han är ju död. Ändå. Okej. Det var inga riktigt snabbt. Nu då. Fick vi honom. Speed 10. Jäklar. Blir rädd för dig, Pau. Du är som en flyga eller något. Svår att fånga. Shit, vad han laggar. Jag vet, han laggar. Den ska bara, jag hyra golvet? Skrivs nästa feed i musik i Pau. Fan, jag dog. Jag knockar ut mig själv. Jag tar och feedar mig själv. Ska vi... Ja, men jag ska nu fixa en till splifar igen. Alltså typ lite hinder och sånt som gör det roligare. Nej, ja, det börjar bli lite enformt. Mm. Oh, nej! Jag tog ner mig själv. Jag tror jag kommer två gånger. Men vi ser om någon äske oupptagen. Eller vill någon köra en vän? Nej. Vi kör en vän, va? Visa Jonette, kit. Jonette, Iske, Jonette. Nej. Visa kit, fallen. Ja, jag har det. Pave, TP here, Pave. Pave, du har inte Jonette än, va? Okej, okay, kör. Martin. Varför jag buggat i Esken? Nej, Splifen, så. Ta kit, PvP. Kan inte. Alltså. Vadå? Jocke har byggt en varmkorv. Alltså jag tänkte... Ja. Yeah. Var? Varför har han rivit berget? Vad gjorde du, Pau? Alltså jag teleporteras i Splif. Eller, ja. Ta Splif liv då. Borde ladda ner voxels. Så. Snackar. Det bör du. Är du med? Okej, jag ska bara ta fyra och hyra. Så. 1, 2, 3. Man får ta refill men inte mer än sitt inventory. Jag har inte PvP:at på skit länge. Inte jag heller. Jo. Det har du visst det. Spelar du fortfarande in? Men det går ju inte att hotkeya. Isak. Ja, jag spelar in. Okej. Okay. Oj. Ja. Vill du äta? Hur mycket har du kvar? Är det 10? Jag vet inte. Jag har typ 3 rader. Spel den fortfarande in! Ja, ja. Härligt. Simon, så vi har byggt. Ja, det var nice. Är det klart? Oh shit. Nej, inte än. Det ser ganska klart ut förutom ovanvåningen. Här borde man kanske kunna gå ut på något sånt. Ja, det är inget som är klart än. Nej, jag måste äta först. Sånt här tar tid. Får bygga skog runt om lite, nära. Oj. Ja, visst. Du får riva allt. Har du sånt inställd typ, så den droppat ge? Nej. Jag tryckte på fel knapp. Jag har bara 3 över och ett. Min soap! Du slösar nu en soap och går dit. Mm.
Ja. Här är ett hål i taket. Jag vet inte. Ja, men det, det måste vara luft. Vadå? Jag har en sup kvar. Nej, det är klart. Kan vänta, kan jag göra feed? Okej, feed. Jag är klar. Vänta. Alltså nu. Men, jaha. Det bara står där och vänta. Nu har jag tre uppe, varför det? Jag kanske inte ska skriva så men eller? Va? Mycket HP och sånt. 7,5 och 6 HP kvar. Ja. Det undrar jag dock. Va? Hur kunde du ha så mycket HP? För i början så vet du, använde jag mer mindre HP än dig. Jo du. Ja. Vi kör igen. Och jävlar och förstörde den där ja. Tid att avsluta. Simon, du har också en plats. Okej, ett. Kom upp igen. Vi får skynda oss lite på. Vänta. Ett. Okej, två. Vänta, jag ska bara sätta på mig allt. Ja, men. Jaha. Vad ska du sätta på det? Ett. Nej. Två. Så långt det tar av mig. Jag måste sätta ett soaps också. Men du borde... 3, 2, 1, kör. Mm. 3, 2, 1, kör. Vänta, en sak vi borde fixa med huset. Oh shit. Mm. Att det är mitten. Alltså, av hela skiten, den är lite... Jag råkade droppa en sup så jag fick skit. Vänta, bygg inte nu. Nej, men så fixar jag. Fixar jag sitter och äter. Vänta, puls... Alltså, shit! Jävlar! Jävlar vad du... Alltså, du slår mig skit långt du är. Nej, du står precis bredvid mig. Jo visst, det står typ 5 blocks iväg. Gjorde du ett hål i skiten? Ja. Tack för att du kollade på denna videon, så ses vi i nästa video. Varsågod. Kan någon säga hej då? Hej då.